så tänker jag att göra 17 maj sminka för er, en liten tutorial på det. Liten video på hur sminken till bunaden kan göras både I förhåll till vad jag menar passar bäst till bunad vad som funkar till bunad rent stilmässigt men också rent praktiskt faktiskt både för dagen och för att ting inte ska smitta på bunadskjortor och sånt. Så jag ska visa er några nyckelprodukter som jag har blivit väldigt glad I och brukar mycket ellers också men som passar perfekt till alltså bunaden. Det första jag skulle börja med är huden och jag ska bruka ett pudder, något som kan höra skummelt ut I förhållande till bunadskjortor och sånt. Men bara vänt, jag ska bruka en finish som gör allt grejt. Men grunden till att jag brukar detta pudret är för det också har en fullvärdig UV-beskyddelse I sig, lik traditionella solkrämer och det är detta pudret från Clinique, ett mineralpudder. Heter bara Mineral Powder Makeup for Face och då har en solfaktor 30 för vi får hoppa att vi kan få fint väder på 17 maj. Tillföra lite färger för att se lite friskare ut och då är det blush och läppar bland annat som måste till. Men det som också trixet är att jag tar lite grann och brukar läpparna. Fargen på läppen självklart men vid friska fargen på läppen så friskar jag upp fargen I hela fjeset också. Det nästa jag börjar med då är att markera ögonen ganska försiktigt. Och jag ska bruka en ögonsminkepalett, en ögonskuggepalett från Bare Minerals från ID. Den heter The Truth. Den ser sån ut inne och jag ska bruka den lyseste fargen först. Den lyse så ska jag då bruka denna mellanbruna för att markera och definiera ögonfasongen lite grann mer. Jag brukar den lite I global linjen som det heter och lite under ögonen. Da ser jeg meg ferdig med øyneskyggen og går på med mascara, og jeg kommer til å bruke Little Black Primer, som er et utrolig smart produkt fra Estée Lauder, som er enten en primer, som ligger I navnet, med farge, den svart, men du kan også bruke den alene, bare for å gi farge til vippene dine, og det det jeg kommer til å gjøre I dag. I tillegg den vannfast, som sitter veldig godt, og du kan også bruke den oppå din egen mascara, nettopp for å lage et vannfast en vannfast forsegling da, på din klassiske mascara, altså et kjempesmart produkt og jeg brukte så mye både alene og på toppen av andre mascaraer når jeg ønsker litt mer volum, litt mer lengde enn det jeg ønsker I dag. Sånn, da vippene på plass også, og da gjenstår det egentlig bare bryn før vi sier oss ferdig. Og igjen, kommer til å markere de veldig, veldig mykt, veldig naturlig, holde de heller litt bustete, men jeg kommer til å greie de litt riktig vei før jeg gir de litt farge og setter de sånn at de varer dagen ut. Okej.
jeg kommer til å bruke dette brynskrinet fra Urban Decay. Det heter Browbox. Brown Sugar fargen jeg bruker, og i Browboxen så det to farger. Jeg kommer til å bruke den lyseste, og en voks som jeg også kan sette og fiksere brynene med. Sånn, da all make-upen egentlig lagt, men det et siste viktig steg jeg kommer til å gjøre før jeg smyger meg inn i bunadsskjorta, og det å fiksere med en skikkelig god fikseringsspray fra MAC denne gangen i Prep & Prime-serien, den som heter Fix Plus. Så jeg har brukt en del av den allerede, det absolutt en av mine favoritter, og den sprayer jeg godt over hele ansiktet. Jeg passer spesielt på kjevepartiet nettopp fordi det her skjorte-action kan skje for å unngå at det smitter for mye på skjorta også. Og det egentlig det. Da bare la dem gi dem noen sekunder til å sette seg og tre på seg brynaden og løpe ut og rekke toget.